Hej och välkomna till Frihetsnytt. Idag ska vi ta upp en nyhet som på flera sätt är väldigt, väldigt anmärkningsvärd. Vi kan idag presentera konkreta bevis på att den sittande regeringen inte är ett dugg bättre än Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centerpartiet. Man har nämligen i princip haft Sveriges gränser helt öppna. Vi ska presentera konkreta siffror som bevisar det här och avslutningsvis presentera vilka enorma konsekvenser det här kan få. Och till min hjälp har jag med mig Tobbe Larsson som får första frågan. Statistik från Migrationsverket visar att regeringen har tagit emot väldigt många invandrare. Vill du berätta mer om denna statistik? Förra året så tog man emot 102 139 människor hit. Alltså över 100 000 människor fick permanent uppehållstillstånd. Om man jämför de siffrorna med året innan, då 142 179 människor fick permanent uppehållstillstånd, så kan det ju verka som att invandringen faktiskt har minskat. Men om man då betänker att förra året så kom det hit ungefär 45 000 ukrainska flyktingar. Och i år kom det hit ungefär 11 000. Om man drar bort de siffrorna så ser man att det är ungefär lika stor invandring till Sverige i år, eller 2023, som det var året innan, 2022. Alltså 95 respektive 91 000. Så det är historiskt sett väldigt höga siffror. Och det här är bara permanenta uppehållstillstånd vi pratar om nu. Och varför är den här statistiken viktig att ta upp? Den är viktig att ta upp därför att det är många människor som har trott att den sittande regeringen med stöd av SD skulle förändra den invandringspolitik vi har i Sverige och göra den mer restriktiv. Och det ser man ju nu svart på vitt att det har inte hänt. Mm. Men de har ju lovat ett paradigmskifte flera gånger, två år i rad. Varför sker ingen förändring? Det beror säkert på att de bara är marionetter, som jag har sagt tidigare. Och de som håller i trådarna, det är globalister. Globalisterna vill ha en hög invandring till Europa. Det här ser man ju övriga länder i Europa som har fått nya beslutsfattare som har varit mer, man säger, haft en mer restriktiv inställning till den höga invandringen. Exempelvis Italien. När de väl har kommit till makten så har de fortsatt att släppa in stor andel invandrare. Så att ju, enligt min uppfattning så handlar det om att globalisterna, de styr politikerna och politikerna gör som globalisterna säger. Så att mycket av det vi ser är bara signalpolitik. De säger en sak för att de ska få röster, men sen i verkligheten så blir det ingen skillnad. Utöver det uppenbara misslyckandet från Tidöpartierna finns en annan mycket viktig sak att ta upp. Och det är som att det står en elefant i rummet som inget parti verkar våga nämna, ta eller ens belysa. Och det är att det sker ett folkutbyte. Kan du berätta mer om det? De här siffrorna som visar hur stor invandringen har varit i år, förra året och 40 år tillbaka i tiden bevisar svart på vitt att det sker ett folkutbyte. Man skulle också kunna använda ordet folkmord. Tittar man på FNs Genèvekonvention om folkmordskonventionen så är det faktiskt så att det som händer idag i Sverige uppfyller ett av de kriterier som finns där. Om vi tittar lite på faktiska siffror så har Sverige tagit emot 1,4 miljoner invandrare de sista 10 åren. 1,4 miljoner invandrare de sista 10 åren. Och då pratar vi alltså bara om utdelade permanenta uppehållstillstånd. Tittar vi på de sista 20 åren, alltså sedan 2003, så har Sverige delat ut 2,25 miljoner permanenta uppehållstillstånd. Tittar vi 40 år tillbaka i tiden så handlar det alltså om över 3 miljoner människor som har fått permanent uppehållstillstånd. Då ska man tänka på att vi är en befolkning som är runt 10 miljoner människor. Och om inte det är att bedriva någon form av folkutbyte eller folkmord, då saknar det ordet egentligen någon betydelse. Varför tar inget parti upp den här frågan? För det är uppenbart för alla svenskar som har rört sig i någon storstad i Sverige att det kommer hit mer och mer och mer invandrare. Man ser mindre och mindre svenskar på gatorna. Varför tar ingen upp den här frågan? Man snackar om att det har med ekonomi och
sociala sammanhang och brott. Men det mest allvarliga är att vårt folk byts ut. Varför tar ingen upp det här? Jag tror att det handlar om att våra politiker, de vågar inte det på grund av att det skulle bli en medial storm. Idag i Sverige så har vi egentligen ett fåtal aktörer som styr i media och äger media. Ett fåtal aktörer som styr det offentliga samtalet. En av de aktörerna är familjen Bonnier som har en oerhört stor makt. Och utsågs en tidning, jag tror det var tidningen Arbetaren, som en av Sveriges 10 mäktigaste familjer. Det partiet som skulle börja prata om återvandring på riktigt, som då fanns i maktens korridorer. Jag pratar inte om AFS utan jag pratar om ett parti som sitter i riksdagen. Skulle få det tufft i media. Och jag tror att det är huvudanledningen, huvudförklaringen till att inget parti vågar ta upp den frågan. För det vi behöver idag är en återvandring. Utan en återvandring så kommer vi inte komma till rätta på de allvarliga problem som Sverige befinner sig i idag. Med kriminalitet och andra problem. Mm. Så lösningen på den här situationen, det är återvandring i hur många då? Det är väldigt svårt att säga, men det är naturligtvis ett stort antal människor. Och det här är också väldigt känsligt. Det är kopplat till väldigt mycket svårigheter naturligtvis. Men det är nödvändigt att börja prata om det här. Därför man får ändå tänka på det jag sa precis här nu, att det är otroligt många människor som har kommit hit de senaste 20 åren. Och många av de här människorna, ska man veta, har kommit hit på falska grunder dessutom. Och det har orsakat vårt land och folket som lever här, alla människor som lever här, ofantliga problem. Bara den kriminalitet vi har fått hit i Sverige har åsamkat enormt mycket lidande. Och de som är ansvariga för här är ju naturligtvis då våra politiker. Och vi har tyvärr inte tillräckligt modiga politiker. Och det har vi inte haft i Sverige på många, många år. Vilket är en mycket viktig förklaring till att situationen ser ut som den gör. En av de sista frågorna här nu. Många svenskar upplever nog att SD ändå är lösningen på problemet. Och om bara SD får makten så kanske de kommer att ställa allting till rätta. Kan du kommentera det? Stämmer det? Vad tror du? Personligen så tror jag inte det. Jag har ju följt Sverigedemokraterna i många, många år. Och jag skulle säga att Sverigedemokraterna har haft oerhört stora möjligheter nu att sätta ner foten. Och det har de inte gjort. Tvärtom har de visat att de har svängt i för Sverige väldigt, väldigt viktiga frågor. Senaste exemplet är ju NATO-frågan. Där man vände. Och man gjorde det på väldigt kort tid. Och NATO-frågan, ska man veta, är en fråga som Sverigedemokraterna har varit väldigt tydliga med, att man har helt enkelt inte velat att Sverige ska gå med i NATO. Och så ändrar man sig. Så att jag tror som sagt var inte att Sverigedemokraterna eller något av de partierna som sitter i riksdagen kommer kunna lösa de här problemen. Tyvärr. Vill du säga någonting till våra lyssnare innan vi avslutar för idag? Ja, att ni sprider den här informationen om hur mycket invandrare som har kommit hit till Sverige. Och att ni sprider det här vidare. För jag tror att många människor som finns där ute förstår inte hur mycket folk som har kommit hit. Många som man pratar med, de känner inte igen sig när de är ute i samhället. Men de här siffrorna ger ju svart på vitt varför man inte gör det. Därför att det blir allt färre svenskar i Sverige. Tack Tobbe och tack till er lyssnare.